Tjena tjena på er allihopa. Välkomna till CTGTPR Revolution. Jag hoppas inte skärmen är suddig nu. Om ni kan se, jag vet inte. Idag ska vi köra på banan. Nej men, nu har jag tappat bort mig. För att banan var, nu ska vi se om jag kan hitta den. Nu tappade jag bort mig, guys, här. Där, there's four. Ökenfortet, yes. Nu kör vi, guys. Nu kör vi. Tumme för det. Nu kör vi, guys. Den här har jag inte kört i en video. There's fort. Och den har en annorlunda bloopers också, om ni undrar. Så nu kör vi. Yes. Ni kommer inte få se tiden när jag kör nu. Alltså klockan är uppe. Med tian. Åh nej, åh nej. Yes. Det där är bra. Så att man inte får bläcket med sig. Sen går det snabbare att köra uppe, har jag märkt. Yes. Nu kör vi, guys. Nu kör vi. Och bläcket ni kommer kanske få se, det är Drabones blooper. Om ni vet vem Drabones är, så kommer han finnas på det här bläcket. Men då är han grå, ni kommer fatta om ni ser. Yes. Ja. Ah, det var inte bra, guys, det där. Nej, men man får göra sitt bästa man kan. Oj, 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 oj. Såg ni det där, guys? Det där var helt sjukt. Kanske inte helt sjukt, men lite crazy. Bra trick. Gillar banan. Men den är svår, men funkar. Vissa banor tycker jag är svåra, vissa inte. Ja, så är det ju med allt. Och sen är det inte alltid bara att köra upp. Ibland får man ju köra nere. Har bläcket tagit iväg? Ska det inte komma något bläck? Jag gick den sönder. Ja, visst. Och nu kommer ni få se. Som ni ser, guys, det är inte läskigt. Den är jag van vid nu. Det var läskigt bara, men de konstiga bloopersarna har jag börjat vanliga med vid. Det finns bara en bana med cat bloopers som jag tycker är läskig. Annars, alla andra bloopers? Nej. Nu kör vi, guys. Så. Med King Bao. Och bläcket brukar komma rätt ofta också, har jag märkt. Ja. Men bara vid vissa race. Och det har, nu när jag kör så har det gått 2 minuter 24 sekunder. Nu är det 2 minuter 25. Om ni undrar. Nu är 2 minuter 30 det har gått. Ja. Ja, den kommer dyka fram nu. Nej, det gjorde den inte. Nej, det var ju bra, guys. Ja. Ja, guys, men det går rätt så bra. Jag är långt ifrån. I'm lead. Jag leder. Jag vet vad du säger. Jag har stor ledning. Hur säger man det på engelska, guys? Det får ni gärna kommentera. Men jag har sett att ni tittar inte så mycket på mina cost tracks video. Jag vill veta varför ni inte tittar på dem så mycket. Varför får de inte så mycket views, guys? Vad är det som inte är intressant med dem? Jag vill veta. Jag vill gärna att ni kommenterar. Vad är det som gör att ni inte tittar så mycket? För jag vill veta. Det går bara i 200. Okej. Okay. Kommentera om varför ni inte tittar så mycket på mina CTGTP. För det vill jag veta. Så som jag säger, så jag gilla och kommentera. Prenumerera, sätt på ringklar och dela. Som ni alla säger, glöm inte bort din bäst. Kommentera om. Varför ni inte tittar så mycket på mig? Hej då.